Och då tänker jag att en av de viktiga hypoteserna jag har är ju det här med att det kanske finns ett delmotiv till att vi är så väldigt sugna på de här strukturerna i livet. Det är att vi inte gillar den lite djupare förvirringen. Jag menar som sagt, min son var 3,5 när han blottade djupgående förvirring första gången. Och det fick mig att fundera på när började jag fundera på saker och ting på riktigt. Jag menar, jag funderade på hur världen skapades. Det var ju helt uppenbart. Och sen den fråga av större karaktär som fastnade i mitt liv då, det var ju, vad är meningen med livet? Jag hade så svårt att hedra det mysteriet. Jag hade så svårt att säga, jag vet inte, så nu ska jag plugga ekonomi. Jag menar, alltså, jag vet inte vad meningen med livet är, så nu skaffar jag barn. Du vet, massor med grejer, så det var svårt, för jag kunde inte, så jag tänkte så här, jag ska ta reda på det. Och jag tror det enda misstaget jag gjorde när jag sökte mening med livet, det var att jag lät min inre projektledare vara chef, totalt. Indianen var fastbunden i garderoben, bara silvertejp, bara... Men projektledaren gick jag analytiskt till vägarna och började på att försöka fundera mening med livet och så här. Och det här... Det är en otroligt lång historia som jag gör så kort jag kan här nu, bara för att illustrera hur det kan bli när projektledaren får liksom smyghybris. Jag var på att se samband av varför, liksom, ställde frågan varför ska jag läsa ekonomi eller varför ska jag skaffa barn eller varför finns jag eller varför finns någon annan? Det här är ju väldigt svårt. Och då blir det också så att jag stötte på begreppet synkronicitet som är Carl Jung myntade det begreppet en gång i tiden. Och när det var någon humla som flög in och han tänkte på humla som det var sånt där toppen hänger tänkte rätt mycket vet du. Ja, men det men jag har hört folk som säger så här, om de missar bussen och så säger de kanske det finns nog en mening med det också. Ja. Alternativt så missar du bussen. Men jag tog det bokstavligt. Jag började se sådana samband. Nu missar jag bussen och då började jag prata med henne och då tipsade hon om en bok som var jättebra, som jag lärde mig jättemycket av. Det var därför jag missade bussen, för det fanns en mening med det. Och vet, jag började se mening med alla möjliga möten och sammanträffanden och varför jag hade misslyckande tidigare. Ja, det var för att jag skulle göra det där istället och träffa den. Och ibland är det ju långa ledtider innan man ser vad meningen är och man kan veta att det finns en. För det är ju lite synkronicitet. Och jag, då började jag läsa böcker också av alla möjliga. Och då fanns det ett begrepp i alla de här böckerna för jag läste på engelska och det var purpose. Och det, så om man hittar sitt purpose, då blir det skitbra liksom, för då behöver man aldrig fundera mer, va? Och det var jättebra att hitta sitt purpose. Problemet var att jag verkligen började ju på liksom och tänka att när jag väl hittar det här purposeet, vet du, då var jag aldrig mer var förvirrad, ja. Då var det bara, vad gött, jag bryter ben, jag är på mitt purpose, jag är på min path. Man går på sin path. Och då har man sitt purpose och så går man sin path. Och man kan säga att det här drev jag ganska hårt, så att jag började bete mig psykotiskt kan man säga och började fundera på allting. Varför? Varför sitter jag i den här fåtöljen nu och inte i den? Vad är meningen nu liksom? Är att jag ska upptäcka att det är en fjäder lös och den fjädern ska jag få en idé av när jag börjar dra i den, för det är så bara aha. Och nu kom det in en man genom dörren där och gick och satte sig i den fåtöljen. Och jag kommer ihåg när det var som värst, då var jag på ett hotellrum, vaknade och slog huvudet till lampan och tänkte, varför slog jag huvudet till lampan? Och då kan man säga att efter att jag hade funderat i 5 år ungefär på heltid och maniskt försökt vända på varje steg och frågat varför tills jag var i princip psykotisk får man säga då. Då fick jag svaret. Svaret på frågan, vad är meningen med mitt liv? Det kom ändå. Jag minns det var jag satt i min lägenhet på Herrhagen. Satt på sängen och så det en sån, allt var ett rum liksom. Jag satt i sängen och tittade ut i köket där och
Och så var insåg jag, alltså, svaret på frågan vad är meningen med mitt liv är ingen. Det var ju lite av ett antiklimax kan man säga. Jag satt där. Det var ingen bra dag det där. Men jag satt där och var okej, ingen. Jag kryddar det med också. Det finns ingen mening med någon annans liv heller. Och så tänkte jag så, om jag tar en kökskniven där borta nu och lyckas skära armpulsådern av mig här, så spelar det ingen roll. Ja, det var ju ingen bra det här. Det var ingen bra dag helt enkelt. Jag satt där. Jag beskriver inte ett misslyckat självmord nu. Jag beskriver bara när jag övervägde det som lösning. Och då var ju bara problemet att det fanns ju ingen mening med det heller. Jag hamnade i en slags monumental apatisk situation där jag, vad jag än försökte företa mig så kunde jag inte göra något. Jag kunde inte resa mig, jag bara satt där. Jag vet inte hur länge jag satt. Jag satt förmodligen en halvtimme. Kan ha suttit i 2 timmar, kan ha varit en kvart. Men säg att det var en halvtimme, jag bara satt där. Och till slut gick jag upp, gick bort till köket, tittade på knivstället där knivarna var. Sen öppnade jag skåpet, tog fram ett glas och så fyllde jag med vatten och så drack jag det. Och sen gick jag pissa. För jag var av någon underlig anledning pissnödig och törstig samtidigt. Jag tror kanske man kan bli det när man sitter länge. Och vad gött det var då. Ja, det var en skojig kväll det här. Men det är lite coolt ändå, eller hur man kan på något vis, man kan prata, det kan pendla lite mellan humor och allvar. Och det är ingen jättekonflikt. Det är lite coolt där. För det är ju som att i arbetslivet och i övriga livet och samhället så tror vi att det är det. Att det, man kan inte, man måste vara allvarlig. Bara. Och sen är man glad inom det här då. Här kan man vara glad i rutan då. Fredag kväll. Och fredagsfikat glad. Tisdag förmiddag inte så glad. Lurigt hur det är det här. Ja, men jag funderar på vad händer då där på sängen när jag satt där. Jag tror helt enkelt det var så här. Jag satt där. Efter 5 års maniskt projektletande efter svaret på vad purposet var. Jag tror det jag hade gjort också var att jag hade skapat den här liksom föreställningen att det fanns ett purpose som verkligen var oifrågasättbart som kunde ersätta det här. Som liksom var ett purpose, så att jag, vad som än hände mig, så skulle jag slippa den här funderingen, oron, bara jag vet jag är på min, jag går min väg här va. Jag lever min mission. Så jag slipper vara orolig. Och jag tror kanske att det som hände, det var när jag satt där på sängen, att projektledaren gav upp och då dök indianen upp. Och sa så här, du har tänkt på sak, du är rätt så pissnödig. Ja, och du är törstig också. Det kan man väl inte vara? Inte vet jag, men pröva. För vad har som mening med livet att jag pissar då? Nej, men det är klart det är rätt meningsfullt om du är pissnödig att göra det. Om jag anbelangar så tror jag för övrigt att livet är både meningsfullt och meningslöst samtidigt. Hur går det ihop?